Минулий 82. 82. час два. Ти мусив викликати машину швидкої допомоги. Var du tvungen att ringa på en ambulans? Var du tvungen att ringa på en ambulans? Var du måste ringa efter en läkare. Var du tvungen att ringa efter en läkare? Var du måste ringa på polisen. Var du tvungen att ringa på polisen? Tchemaitev nummer telefono Yeschoynoyomav. Har ni telefonnumret? Jag hade det nyss. Har ni telefonnumret? Jag hade det nyss. Tchemaitev adresso Yeschoynoyimav. Har ni adressen? Jag hade den nyss. Har ni adressen? Я hade den nyss. Чи маєте ви мапу міста? Я щойно її мав. Аніє, Stadtkarten. Я hade den nyss. Har ni Я hade den nyss. Чи прийшов він вчасно? Він міг затриматись. Ком хан пунктліт. Han kunde inte vara punktlig. Kom han punktligt? Han kunde inte vara punktlig. Czeszeszeszół win dorohu? Han kunde inte hitta vägen. Hittade han vägen? Han kunde inte hitta vägen. Han kunde inte hitta vägen. Czeszeszózym yi vin tebe? Han Förstod han dig? Han kunde inte förstå mig. Förstod han dig? Han kunde inte förstå mig. Varför kunde du inte vara punktlig? Varför kunde du inte hitta vägen? Varför kunde du inte hitta vägen? Varför kunde du inte förstå honom? Varför kunde du inte förstå honom? du Jag kunde inte komma punktligt eftersom det inte gick någon buss. Jag kunde inte komma punktligt eftersom det inte gick någon buss. Jag kunde inte hitta vägen eftersom jag inte hade någon stadskarta. Jag kunde inte hitta vägen eftersom jag inte hade någon stadskarta. Jag kunde inte jag kunde inte förstå honom eftersom musiken var så hög. Jag kunde inte förstå honom eftersom musiken var så hög. Jag, taxi. Jag var tvungen att ta en taxi. Jag var tvungen att ta en taxi. Jag på Vinnensbov kuppit i mapo Jag var tvungen att köpa en stadskarta Jag var tvungen att köpa en stadskarta Jag på Vinnensbov vimknut radio Jag var tvungen att stänga av radion Jag var tvungen att stänga av radion.